Hej, idag har jag precis fått ett uppdrag att ta tillbaka den hemliga väskan och våra saker. Kan finns några i basen där. Där står det några. Hej, idag också. Va? Flytta ut alla saker. Jag fattar inte liksom varför de ska göra det. Det är lite farligt. I alla fall de blir rädda. Hej chefen. Vi har tagit väskan. Okej. Visst var det tur att vi fångade. Vi fick den. Ja. Vi fick den. Visst. Och jag säger adjö.